Vi befinner oss vid ett röse som ligger högst upp på den högsta punkten som finns i närheten av mitt hus. Och för 7-8 tusen år sedan så var det här helt omgivet av vatten. Och som ni ser så är skogen här jättegammal. Och det är väldigt vackert. Och här hittade vi för någon månad sedan det här röset. Som jag tror är en icke-registrerad fornminne. Det finns nämligen inget registrerat på Riksantikvarieämbetet just här. Och se på alla de här stenarna som människor har släpat hit. Det måste ha varit en extremt mäktig person som ligger här. Kanske en av Sigrids anmödrar, eller anfäder, förfäder. Men visst är det fantastiskt. Det här är ett av skälet jag älskar att bo på landet. Att kunna hitta en sån här skatt.